restaurang och ja, det här inte var hemma i soffan i kartongen. Nej. Oj, oj. Och då tänkte jag, vad finns det för regler egentligen? Är det här okej? Mm. Det är klart att det är okej med mig, men jag tänker, hade du varit på en liksom födelsedagsfest ja, eller? Nej. Jag vet inte. Nej, det kan man ju föra sig. Är det okej att servera pizza på en födelsedagsfest? Men ja, det är en annan femma. Ja. Det finns ju många andra saker man kan fundera på. Det har nog förändrats lite under årens lopp. Jag reagerar ju ibland när man kommer ut på restaurang. Mm. Och så ser man det sitter sällskap av människor. Och den delen av sällskapet som är 20 år och yngre.